datorn kan få fram dem ordentligt här så att vi får släppa iväg kvällens sista hit. Sista hitet också för hemmalaget inför till sista hemmamatchen. Ja, där var ju Västerviksförarna med mycket bra i starten och det här blir svårt för Klingberg att göra något åt. Men det är ju inte kört än. Ska vi se vad han kan göra. Nu är det ju hans kapacitet här som svårt i paråkning. Jag tror nog att han får mycket, mycket svårt att reda ut den här situationen. Mm. Det blir nog en defilering till 5-1 här för hemmalaget. Det är Sean Wilson i den blå huvan som åker väldigt bra just nu. Ja, de åker ju mycket, mycket inspirerat, både Sean och Todd Wilson. Ja, blå, röd, vit. Vi kör på en andra plats alltså. Niklas Klingberg hänger inte med riktigt här. Kommer inte förbi. Kör vad han kan. En 5-1 för hemmalaget. Klingberg fick en enpoängare. Och då kan vi konstatera att vi har en utklassningsseger på 63 poäng för Västervik mot 33 för Örnarna. Och det var väl inte så mycket att säga om med tanke på att man kommer med budgetlag från Örnarnas sida. Nej, att det skulle bli en vinst det var stod väl ganska klart. Men att den skulle bli så stor, det tycker jag, den är åtminstone 20 poäng för stor. Här åker hemmalaget och får applåder då av publiken. Och vi säger då att Västervik utklassade Örnarna med siffrorna 63-33. Och Rolf, vi tackar för oss, Rolf Sundberg och Åke Andersson. Se oss nästa vecka, då är det match, en mycket viktig sådan. Rospiggarna möter Indianerna. Viasat finns på plats i Hallstavik och sänder därifrån. Tack för ikväll. Elitserien i Speed.